Lektion 1. Drömsemester. Vatten som låter som en drömsemester. Har du utforskat några lokala attraktioner eller aktiviteter? Ja, det gjorde jag. Jag besökte fantastiska stränder och snorklade i det kristallklara vattnet. Det låter otroligt. Att simma bland färgglada fiskar måste ha varit en höjdpunkt. Det var det verkligen. Undervattenslandskapet var hisnande och oförglömligt. Jag kan bara föreställa mig. Vad mer fick du uppleva? Jag njöt också av lokala marknader där jag smakade utsökt mat och köpte souvenirer. Det är fantastiskt. Det är alltid trevligt att fördjupa sig i den lokala kulturen. Exakt. Dessa upplevelser gör resan ännu mer minnesvärd. Jag kan inte vänta med att höra mer om dina äventyr på denna drömsemester. Lektion 2. Lunchalternativ. Kanske en smörgås eller en sallad skulle vara trevligt till lunch. Jag lutar mig mot en smörgås. De är så mångsidiga och tillfredsställande. Jag håller med. Du kan fylla dem med så många läckra ingredienser. Exakt. Jag älskar att prova olika kombinationer för att hålla saker intressanta. Vilken typ av smörgås funderar du på att göra? Jag tänker på en klassisk kalkon och avokado. Det är alltid en hit. Det låter läckert. Jag kanske går för en grönsaksmacka med hummus. Bra val. Det är nyttigt och fyllt med smak. Låt oss förbereda våra luncher tillsammans. Det ska bli kul att laga mat som ett team. Lektion 3. Historiska innovationer. Visste du att Detroit Edison Company på sin fritid arbetade på en hästlös vagn som den första bilen? Det är fascinerande. Det är fantastiskt hur innovationer har utvecklats över tid. Ja. Konceptet med en hästlös vagn var revolutionerande förr i tiden. Absolut. Det förändrade människors sätt att resa och transportera varor. Det är otroligt att tänka på hur långt vi har kommit sedan dess. Ja. Teknikens framsteg har förändrat våra liv dramatiskt. Jag älskar att lära mig om historiska innovationer och deras inverkan på samhället. Jag också. Det är viktigt att erkänna de visionärer som banade väg för vår moderna värld. Låt oss fortsätta att utforska mer om uppfinningar och deras historia tillsammans. Lektion 4. Födelsedagsdekorationer. Hej! Sa jag att min vän Jane fyllde 10 år nyligen? Nej, det gjorde du inte. Hur firade hon? Hennes hus var dekorerat med ballonger och serpentiner överallt. Det låter festligt. Jag älskar en bra atmosfär på födelsedagsfesten. Det var det verkligen. Det bjöds på spel, musik och mycket skratt. Det är häftigt. Hade hon något tema för festen? Ja, det var ett prinsesstema, så allt var glittrigt och färgglatt. Vad kul. Jag kan bara föreställa mig hur exalterad hon måste ha varit. Hon var överlycklig. Det bästa var kakan formad som ett slott. Lektion 5. Hantverksbutiksäventyr. Det finns en butik i närheten som har många alternativ för hantverk. Åh, det låter perfekt.
Jag har velat starta ett nytt projekt. Jag ska kolla in hantverksbutiken då. De har ofta unika föremål. Bra idé. Hantverksbutiker kan vara inspirationsskatter. Ja. Jag älskar att bläddra igenom de olika material och verktyg som finns. Jag också. Det är otroligt hur ett litet föremål kan väcka en hel idé. Exakt. Låt oss se vad vi kan hitta som kommer att inspirera vår kreativitet. Jag kan inte vänta. Det ska bli kul att utforska tillsammans. Definitivt. Låt oss planera en dag att besöka och se alla möjligheter. Lektion 6. Shopping Essentials. När du handlar, kom bara ihåg att ta med dina återanvändbara väskor. Det är en bra påminnelse. Det är viktigt att minska plastavfallet. Ja. Dessutom erbjuder många butiker rabatter för att använda återanvändbara påsar. Exakt. Det är en win-win situation för både miljön och våra plånböcker. Jag har alltid ett par återanvändbara påsar i min bil för bekvämlighets skull. Det är smart. Jag borde börja göra det också. Det gör shopping mycket enklare och mer hållbart. Jag håller med. Låt oss göra det till en vana att alltid använda dem. Säkert. Tillsammans kan vi bidra till en positiv inverkan. Lektion 7. Betalningsvillkor. Det verkar rimligt. Vad sägs om betalningsvillkoren för vårt avtal? Vi föreslår ett månatligt betalningsschema för att hålla det hanterbart. Det låter rättvist. Månatliga betalningar kan hjälpa till med budgetering. Exakt. Det säkerställer att båda parter kan uppfylla sina skyldigheter bekvämt. Jag uppskattar tydligheten i detta arrangemang. Det hjälper till att undvika förvirring senare. Ja. Tydlig kommunikation är nyckeln till ett framgångsrikt partnerskap. Låt oss se till att beskriva alla detaljer i kontraktet. Absolut. Det är viktigt att ha allt dokumenterat ordentligt. Jag utarbetar villkoren och skickar dem för granskning. Lektion 8. Inställningar för matbutiker. Föredrar du ekologiska eller vanliga råvaror när du handlar? Jag brukar köpa vanliga, men jag är öppen för att prova ekologiska alternativ. Det är ett bra tillvägagångssätt. Ekologiskt kan vara nyttigare i vissa fall. Ja. Jag har hört att ekologiska frukter och grönsaker ofta har färre bekämpningsmedel. Exakt. Det är värt att överväga, särskilt för saker vi äter ofta. Jag håller med. Låt oss göra lite forskning om fördelarna med ekologiska produkter. Bra idé. Det är alltid bra att göra medvetna val. Ja. Jag vill se till att jag ger det bästa för min hälsa. Låt oss planera en matinköpsresa snart för att kolla in båda alternativen. Lektion 9. Organisera projekt. Ja, det har jag. Jag började med att sortera in saker i olika kategorier. Det låter som ett smart sätt att börja organisera. Det hjälper verkligen att se allt klart. Exakt. När du väl har kategoriserat är det lättare att bestämma vad du ska behålla eller kassera. Ja.
Jag märkte även lådor för att göra det ännu mer enkelt. Det är en bra idé. Etiketter kan spara så mycket tid när man letar efter saker. Säkert. Jag känner mig mer produktiv när allt är organiserat. Jag håller helt med. Ett städat utrymme kan leda till ett städat sinne. Låt oss göra ett liknande arrangemang tillsammans någon gång. Lektion 10. Gadgetshoppning. Gillar du att shoppa prylar? Ja, jag älskar att utforska ny elektronik i butiken. Det är jättebra. Det kommer alltid så många innovativa produkter ut. Exakt. Det är spännande att se vad ny teknik kan göra. Jag tycker om att läsa recensioner för att se vad som är värt att köpa. Jag också. Recensioner hjälper mig att fatta välgrundade beslut. Vilken är den senaste gadgeten du har tittat på? Jag tittar på smarta hemenheter. De verkar riktigt bekväma. De är coola. De kan göra vardagliga sysslor så mycket enklare. Lektion 11. Yogafördelar. Yoga är definitivt bra för både sinnet och kroppen. Har du någonsin provat det? Ja, jag tränar yoga några gånger i veckan för att hålla mig centrerad. Det är häftigt. Jag har själv velat starta en rutin. Det är ett bra sätt att lindra stress och förbättra flexibiliteten. Jag har hört att det också hjälper med mindfulness och fokus. Absolut. Det lär dig att vara närvarande i nuet. Jag kan inte vänta med att prova. Vilken stil tränar du? Jag brukar göra hatha yoga eftersom det är perfekt för nybörjare. Lektion 12. Livlig atmosfär. Jag håller med. Musiken gjorde verkligen stämningen livlig. Har du förresten träffat vår värd tidigare? Nej, det har jag inte. Men jag har hört bra saker om dem. De är verkligen vänliga och vet hur man gör en fantastisk fest. Det är bra att höra. Det gör alltid en sammankomst roligare. Ja. Jag ser fram emot att träffa dem och uppleva stämningen. Jag kan inte vänta med att se vilka andra överraskningar de har planerat för kvällen. Jag också. Det är spännande att träffa nya människor och skapa minnen. Låt oss njuta av natten och njuta av allt det roliga. Lektion 13. Hotellsökning. Inte än. Jag har letat på nätet, men jag verkar inte hitta det perfekta hotellet. Det kan vara frustrerande. Vad letar du efter på ett hotell? Jag vill ha något bekvämt, med bra bekvämligheter och ett bekvämt läge. Det är definitivt viktiga faktorer att tänka på när du bokar. Ja. Jag föredrar också platser med positiva recensioner från tidigare gäster. Det är smart. Recensioner kan ge inblick i kvaliteten på hotellet. Exakt. Jag vill se till att jag har en trevlig vistelse under min resa. Låt oss fortsätta söka tillsammans. Kanske vi kan hitta ett bra erbjudande. Det låter som en plan. Jag uppskattar din hjälp i denna sökning. Lektion 14. Vandringssäkerhet.
Absolut. Säkerheten först. Låt oss också informera någon om våra vandringsplaner innan vi åker. Det är en smart idé. Det är alltid bra att ha någon som vet vart vi är på väg. Ja. Det säkerställer att någon kan kontrollera oss om vi tar längre tid än förväntat. Exakt. Dessutom bör vi meddela dem vår förväntade återkomsttid. Jag håller med. På så sätt får de en bättre uppfattning om när de ska oroa sig om vi är försenade. Det är bättre att vara säker än ledsen, särskilt när du utforskar naturen. Definitivt. Låt oss också se till att ha med oss en karta och tillräckligt med vatten. Bra tänkt. Att hålla sig hydrerad är avgörande under vandring. Ja. Jag är exalterad över vårt äventyr, och att vara förberedd gör det ännu bättre. Lektion 15. Internetproblem. Jag hoppas att de kan åtgärda problemet snabbt. Jag behöver internet för jobbet. Det låter frustrerande. Pålitligt internet är viktigt, särskilt när du arbetar hemifrån. Exakt. Jag har många deadlines på väg, och jag har inte råd med några förseningar. Har du kontaktat kundtjänst för att se vad problemet är? Ja, det gjorde jag, men de sa att det kan ta ett tag att lösa. Det är olyckligt. Förhoppningsvis kommer de att påskynda saker och ting för dig. Jag hoppas verkligen det. Jag har en viktig presentation att förbereda mig för. Jag förstår. Låt oss hålla tummarna för att det löser sig snart. Tack för ditt stöd. Jag uppskattar det. Lektion 16. Prova nya saker. Testade du det nya receptet jag nämnde? Det har jag inte, men jag ska ge det ett försök. Har du några andra tips? Ja. Se till att mäta ingredienserna noggrant för bästa resultat. Det är en bra poäng. Jag brukar bara uppskatta, men jag ska följa måtten den här gången. Förhasta inte heller matlagningsprocessen. Låt smakerna utvecklas fullt ut. Jag förstår. Jag ska ta mig tid och njuta av matlagningsupplevelsen. Det är andan. Matlagning ska vara roligt och avkopplande. Jag håller med. Jag är spänd på att se hur det blir. Jag kan inte vänta med att höra om dina resultat. Låt oss planera en provsmakning efteråt. Lektion 17. Rättvis kompensation. Det är en olägenhet. Bra idé. Det är bara rättvist för det problem vi gick igenom. Absolut. När saker och ting inte går som planerat är det viktigt att ta itu med det. Ja, vi bör nå ut och diskutera eventuell kompensation för besväret. Jag håller med. Kommunikation är nyckeln för att se till att våra problem hörs. Exakt. Vi förtjänar att bli rättvist behandlade som kunder. Ja, och det skapar ett bra prejudikat för framtida interaktioner. Låt oss skriva ett artigt meddelande som förklarar våra erfarenheter och förväntningar. Bra idé. Det är viktigt att vara tydlig med vad vi efterfrågar. Jag tar ledningen när det gäller att skriva det, och du kan granska det innan vi skickar det. Lektion 18. Historisk fascination.
Sedan Christopher Columbus först träffade indianer 1492 hade många européer fascinerats av deras kulturer. Ja. Det mötet öppnade dörren till utforskning och kolonisering. Det är intressant hur det ögonblicket i historien formade framtiden för båda kontinenterna. Absolut. Det ledde till ett komplext utbyte av varor, idéer och tyvärr konflikter. Ja, och fascinationen överskuggade ofta de utmaningar som urbefolkningen ställs inför. Jag håller med. Det är viktigt att erkänna båda sidor av historien. Ja, att förstå historien hjälper oss att lära av tidigare misstag. Exakt. Vi bör alltid sträva efter ett balanserat perspektiv. Låt oss fortsätta att utforska historiska händelser och deras inverkan på vår värld idag. Lektion 19. Dagliga utmaningar. Hej, det har varit lite utmanande för mig på sistone, men jag gör mitt bästa. Jag förstår. Hur är det med dig? Hur har du klarat dig? Jag har fokuserat på att vara positiv och hitta lösningar på mina utmaningar. Det är en bra attityd. Det är viktigt att fortsätta gå framåt, även när det blir tufft. Ja. Jag lär mig att ta saker ett steg i taget. Det är klokt. Ibland leder små steg till betydande förändringar. Exakt. Jag uppskattar din uppmuntran. Det hjälper mig att hålla mig motiverad. När som helst. Jag finns alltid här för att stötta dig på din resa. Tack. Låt oss fortsätta lyfta varandra genom våra utmaningar. Lektion 20. Målarstilar. Det är jättebra. Vilken typ av tavlor brukar du skapa? Jag tycker mest om att arbeta med landskap och abstrakt design. De låter spännande. Landskap måste vara så tillfredsställande att måla. Ja. Att fånga naturens skönhet är en av mina favoritsaker att göra. Och abstrakt konst tillåter så mycket kreativitet och uttryck. Exakt. Det låter mig experimentera med färger och former fritt. Jag skulle älska att se några av dina konstverk någon gång. Jag delar gärna. Jag letar alltid efter feedback och inspiration. Låt oss planera en liten konstutställning där du kan visa dina verk. Lektion 21. Planera en resa. God morgon Anna, jag planerar en resa snart. Hej John. Några förslag på vart man kan gå? Säker. Vilken typ av resa letar du efter? Jag vill ha en blandning av äventyr och avkoppling. Vad sägs i så fall om ett strandmål med vandringsleder i närheten? Det låter perfekt. Har du en specifik plats i åtanke? Jag har hört bra saker om Costa Rica. Det är ett utmärkt val. Det erbjuder både vackra stränder och frodiga regnskogar. Jag ska börja undersöka boenden och aktiviteter. Lektion 22. Måleritillbehör. Du kan behöva stensiler, svampar och maskeringstejp för exakta mönster. Det är bra att veta.
Jag älskar att använda stensiler för rena kanter i mina målningar. De hjälper verkligen till att skapa skarpa linjer och ger en professionell touch. Exakt. Och svampar kan skapa så vackra texturer. Ja. De kan lägga till djup och dimension till ditt konstverk. Jag ska se till att samla alla dessa förnödenheter innan jag påbörjar mitt nästa projekt. Stor. Att vara förberedd kommer att göra processen smidigare och roligare. Jag håller med. Jag kan inte vänta med att experimentera med dessa verktyg i min nästa målning. Låt oss planera en pysseldag där vi kan skapa tillsammans. Lektion 23. Samhällsengagemang. Program, sociala åtgärder, insamlingsevenemang, etc. Många stora kyrkor har en betydande inverkan på sina samhällen. Ja, de ger ofta resurser och stöd till behövande. Det är inspirerande att se hur de engagerar sig med människor och gör skillnad. Absolut. Samhällsengagemang är avgörande för att främja kontakter. Jag beundrar organisationer som prioriterar uppsökande verksamhet och service. Jag också. Det visar ett engagemang för att hjälpa andra och lyfta samhället. Låt oss utforska hur vi kan bidra till lokala initiativ tillsammans. Det låter som en fantastisk idé. Jag skulle gärna engagera mig i meningsfulla projekt. Tillsammans kan vi påverka och inspirera andra att göra detsamma. Lektion 24. Födelsedagsfirande. Min vän Jane fyllde 10 år förra helgen och det var en så rolig tillställning. Det låter spännande. Hur firade hon sin speciella dag? Hennes hus var dekorerat med färgglada ballonger och serpentiner överallt. Jag älskar en bra festdekoration. Det sätter verkligen stämningen för att fira. Ja, och det fanns lekar och aktiviteter för alla barn. Det måste ha gjort det till en livlig atmosfär. Hade hon något tema för sin fest? Ja, det var ett prinsesstema. Och allt såg magiskt ut. Vad härligt. Hade de en stor tårta som matchade temat? Absolut. Tårtan var formad som ett slott och smakade fantastiskt. Lektion 25. Utforskning av hantverksbutiker. Det finns en butik i närheten som har många alternativ för hantverk och förnödenheter. Åh, det låter perfekt. Jag har velat starta ett nytt DI-projekt. Jag ska kolla in hantverksbutiken då. De har ofta unika föremål som inspirerar till kreativitet. Bra idé. Hantverksbutiker är som skattkistor för kreativa sinnen. Exakt. Jag älskar att bläddra igenom olika material och se vad som fångar mitt öga. Jag också. Det är otroligt hur ett litet föremål kan väcka en helt ny idé. Låt oss se vad vi kan hitta som hjälper oss med våra kommande projekt. Jag kan inte vänta. Det ska bli kul att utforska tillsammans. Definitivt. Låt oss göra en dag av det och se vilka kreativa idéer vi kan komma med. Lektion 26. Rapportförberedelse. Med detaljerade rapporter kan vi säkert ta med det i den slutliga presentationen. Ja, att ha en noggrann dokumentation kommer att stärka vårt ärende avsevärt.
Jag håller med. Det är viktigt att tillhandahålla tydliga bevis för att stödja våra poänger. Exakt. Ju mer information vi har, desto mer övertygande kommer vårt argument att vara. Rätt. Dessutom visar det att vi har gjort vår forskning och är väl förberedda. Det är avgörande, särskilt när man presenterar för en större publik. Ja, det sätter en professionell ton och bygger trovärdighet. Och det hjälper till att svara på alla frågor som kan dyka upp under diskussionen. Absolut. Jag tycker att vi snart bör börja sammanställa nödvändiga uppgifter. Lektion 27. Miljövänligt roligt. Jag har om ett evenemang där folk kan samla skräp från olika platser i staden. Det låter som ett miljövänligt initiativ. Det låter spännande. Det är ett bra sätt att engagera samhället samtidigt som det hjälper miljön. Exakt. Dessutom ger det alla en chans att utforska olika delar av staden. Ja. Det är alltid trevligt att upptäcka nya platser samtidigt som man gör något bra. Och det främjar lagarbete, eftersom alla samlas för en gemensam sak. Absolut. Det kan också vara ett bra sätt att träffa nya människor som delar liknande intressen. Säkert. Jag tror att sådana här händelser verkligen kan främja en känsla av gemenskap. Definitivt. Det är en win-win för både deltagarna och miljön. Jag vill gärna vara med på ett sådant event. Lektion 28. Nätverksmöjligheter. Det är viktigt att få kontakt med proffs inom vårt område. Har du deltagit i något nätverksevent nyligen? Ja, jag gick faktiskt till den förra veckan. Det var ett fantastiskt tillfälle att träffa nya människor. Det låter fantastiskt. Vilken typ av proffs träffade du? Det var människor från olika branscher som delade med sig av insikter och erfarenheter. Det är så värdefullt. Nätverk kan verkligen öppna upp nya möjligheter. Absolut. Det är fantastiskt hur ett samtal kan leda till nya möjligheter. Säkert. Jag tycker att vi borde gå på fler evenemang tillsammans. Ja, låt oss göra det till ett mål. Att bygga kontakter är så viktigt för vår karriär. Jag håller med. Dessutom är det ett bra sätt att lära av andra inom området. Lektion 29. Londons landmärken. Visste du att många av de mest kända byggnaderna i London ligger i ett litet centralt område? Ja, det är otroligt hur mycket historia och arkitektur är packad i den delen av staden. Exakt. Du kan besöka landmärken som Tower of London och Buckingham Palace inom gångavstånd. Och museerna är precis runt hörnet. Det är en kulturell skattkammare. Absolut. Varje byggnad har sin egen historia att berätta, vilket gör att utforska så fascinerande. Ja. Jag älskar hur varje besök kan kännas olika beroende på vad du upptäcker. Och det är trevligt att veta att det alltid finns något nytt att lära sig om staden. Säkert. London är en så livlig stad med så mycket att erbjuda. Jag kan inte vänta med att planera vårt nästa besök och utforska fler av dessa fantastiska platser. Lektion 30. Dela resurser.
Om du behöver några äpplen kan jag låna ut några. Jag har mer än jag kan äta just nu. Verkligen. Det är så generöst av dig. Jag tänkte bara göra en paj. Perfekt. Färska äpplen är bra att baka. Vilken typ av paj tänker du göra? Jag tänker på en klassisk äppelpaj med kanel och en flagnande skorpa. Det låter läckert. Jag älskar en god hemgjord paj. Jag också. Det är en sån tröstande efterrätt, speciellt när den är varm ur ugnen. Absolut. Och att dela mat för alltid människor samman. Ja. Jag kan ta med en paj när den är klar. Jag skulle älska det. Det kommer att vara ett trevligt sätt att njuta av frukterna av ditt arbete. Lektion 31. Att hitta den perfekta platsen. God morgon, Anna. Har du tänkt på vår nästa projektplats? Hej John, absolut. Det kommer att ta lite tid, men vi kommer att hitta den perfekta platsen så småningom. Stor. Vilka kriterier överväger du för platsen? Tillgänglighet och lokala resurser är nyckelfaktorer för oss. Det är vettigt. Vi måste också ta hänsyn till samhällspåverkan. Rätt. Det kommer att vara viktigt att engagera sig med lokala intressenter. Är det några specifika områden du har i åtanke? Ja, jag tittar på ett par stadsdelar som visar lovande. Låt oss se över dessa alternativ tillsammans innan vi fattar ett beslut. Lektion 32. Fotoentusiaster. Hej Anna, jag har funderat på att gå med i en fotogrupp. Hej John, det låter spännande. Vad är din motivation att gå med? Jag vill dela med mig av tips och lära av andra entusiaster. Det är ett bra sätt att förbättra dina kunskaper. Har du gått några lektioner? Inte än, men jag överväger onlinekurser också. Onlineinlärning kan vara väldigt flexibelt. Vilken typ av fotografering intresserar dig? Jag dras till landskapsfotografering, särskilt under soluppgången. Vacker. Att fånga naturligt ljus kan skapa fantastiska bilder. Jag håller med. Jag skulle också gärna höra om dina fotoupplevelser. Lektion 33. Matsug. Jag försöker välja mellan en saftig hamburgare eller kanske en nyttig sallad till lunch. Det är ett svårt val. Båda alternativen låter läckra på sitt eget sätt. Jag vet. Ibland är det inget som slår en god hamburgare, speciellt när den är full med pålägg. Sann. Men återigen, en sallad kan vara så uppfriskande och skuldfri. Exakt. Jag antar att det beror på vilket humör jag är på idag. Rätt. Är du sugen på något rejält eller något lätt? Jag tror att jag lutar åt hamburgaren, men salladen ropar mitt namn hela tiden. Varför inte ha båda? Du kan få en liten hamburgare och en sallad på sidan. Det är en lysande idé. På så sätt kan jag njuta av det bästa av två världar.